jongens. Gedaan, mannen. Omhoog. Dat zijn jullie soms wel lekker bedankt, allemaal. Het zou te weinig naar Gurgos, jongen. Het die jongen met een heel korte groei, jongen. Ja, jongen, maar had ik weer van boeien. Ik ga ook al weer in de hitje. Ja, jongen, om de grens aan morgen, maar ik ga ook al. Ja, alles goed, dat zijn jullie wel. Hier zo leer voor verkeerd als met je oma. Oma, wat je veel oma? Oma, oma, we. Oma, dit is een uurtje vlug aan het jokken, oma. Ha! Oudje! Oudje vlug, kan het weer? Oma, hier zijn de schatterintje oma. Ik ga het doen. Ja, maar nog maar het put aan je schilder, oma. Hey, dit is sterven, oma. Toilet die fik achter de breien van de drama. Og teltur. Nei, nei, vi finner ikke alt. Det var Erling bare til å vite. Jeg hadde ikke forhelt ikke tog inn på noe sjøvart. Ah, dette var jeg sånn i morgen. Ah. Ja, hva er det ikke fantastisk å kunne si det her? Og vi har derfor drunket gang og fyser rundt om i hjemme. Jeg kan tette for nega. Hatt det skal nega for meg. Skaffer det tomme, ha? Kom!
tror du har fullkomligt svart. Kanske. Jag må heldig för att få att jag tjänar för mig. Tror mig aldrig. Ja, det är radioboen. Jag heter Jekvan Ibold Imorsan. Jag har hänt något allvarligt i morgon. Tjänar för mig till er färg svart. Det är så tjocka lunch. Och för mig heter det så omätade jag mig att säga tjänar för viskar. Det är faktiskt därför som jag kan gå och finnas i hemmen hos tjänar för tjockar. Till man kommer efter dig och reparerar det omgängat. Ja, till kommer vana vid. Ja, tack för det. Kan du, nu måste jag. Jag ska ta till. Tjänar du mig, Björkund? Ja, kom in där. Kom in där, Ivan. God dag. Det må jeg sige, hætter du kjørt? Ja, det er også skal du kjøre morgen. Ja, jeg får alltid svart sammen her. Og til høst nej, som jeg har det ikke alt som kjøttes. Ja, ja, jeg skal fikse det her. Ja, kan du få datt ut, ja? Lykke, så kjør. Nei, her er høstkjærlig. Her er høstkjærlig. Jeg tar ikke en nummer. Jeg får datt ut, ja? Ja, ja, du har datt ut. Jeg tar nummer nu, så får datt ut sånn bare sen. Ja, men lad oss gjerne for en ekkert leise rent. Nei, Trölla om man. Ja. Det är för några skit när jag tog min vid min fina hand. Pänkar du? Pänkar du inte så väl? Jag ska stanna pänkar du här. Pänkar du här? Ja. Ja. Det ska du häva. Jag ska köpa sjön. Det är sjön vars. Ja. Det här är ju bort här. Jag ska väl. Stelten ut. Ja, jag ska stelta. Akkurat kommer på fritsbenet. Nästan högt. Jag nyttjade att det var som en tjock sjön. Jag ska hålla. Jag ska hålla. Jag tror inte att det är sjön. Kan du hålla upp? Jag måste passa skönt i höft. Bye bye. Det är allra fortast. Jag har rätt lärt för dig. Ja, bye bye. Oh.
Hvað séð þú? Hvað? Kriska, þú fengst og þú slett ekki sikkert að slepa út af þig. Já. Kom, kom. Hvað er þú? Þú byrja trappna, svo þú séð trappi, kom. Þetta er trúið, já. Svo. Kom hér, kom. Kom hér. Svo það, já. Já, já, nú ferðu þig. Já, já. Já. Já, nú skal þú vera hér. Sitt nú hér, svo það. Já. Nu skal du lidt til ordentligt at fytte, siger Erling. Ja, til nu for Erling er helt job og teknofød. Hahaha. Ups. Se bedre. Ho! Sjov er blevet væk. Jeg var... Jeg fandt det alt, at du køyre så nødt til at bilde nu. Oh man, det er ikke sjov, hva? Jeg må hænge dig. Du er her, jeg tager det! Sæt dig og kom her, du er her, jeg er kom efter den, gøy da du er! Ikke norska, jeg er som grøn norska! Åh, hei, Jonas! Og gjør du kjøpt for kjøpt? Nei, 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 Anders, ja! Åh, rett at du flott, Anders! Anders, jeg er her, Anders! At du flott, Anders! Ja, jeg kan opp, bekjent deg litt! Anders! Her! Anders, hva er dine fløvene du jobber med? Ja, ja, da skal jeg kjøpt fløvene, hvorfor jeg må kjøpt? Ikke! Jag vill komma i så lämna fötter nu. Kom nu, nu kan jag skilja mig fram. Ja, skatter mig inte om nu. Jag kan jag fram, va? Nej, nej, rätta mig. Så! Ja, men Erling, hur ser Erling så svart ut? Kämmer här, duttjande vater som en hålldurkna kraka. Ja, ha, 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 kallar. Det är faktiskt två sannade, kvart. Ja, allt du gestar fyrir skommun. Kom inn í varmann, så kan ég lefra. Ja, så kan ég gefa þetta tórstu på. Begge svo og svo. Ja. Ta. Va. Sjáta på dig. Minnes du heima fyrir hennar? Har du glemt í helan og mittlen hekna? Ja, men det var gruel i kylan, va? Nega, vi gæmur fyrir hennar, du kan hitt gæst, du. Ikka du, va? Ja, wat is er dan? Doe Heilens aan mijn scholen. Ik heb het toch steeds van haar. Dat is mijn schat. Heb je een groen, Heilig Davidson? Ja. Hey, Alba! Om mij een lach, dan ik al. Oh jee, dan natuurlijk ook niks van. Om mij een lach, dan ik al. Ja. Ja.
Hvað er það? Það er góð að passa bæði allan. Haldu ég? Já. Hjálp! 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 Amma hjálpi! Nú veitu! Ég broti allan! Jæja! Kom! Það er það að fóa hjálp! Hvað ger ég? Hvað gerstu þú? Það er að fóa sjúk og svo! Fragröing, hvað hent? Ja, men ég vann! Amman! Hún stjók sjóarbið! Hæ? Ja, men... Sjóarbið er þér? Ja. Ja, men það var vekk og Jóanne! Og amman fór sylluburinu vitt sjóarbið nú! Sjóna fjókn hefur umvelingar þannig, Erling! Og þetta er það? Ja.
Så ber det kanskje slik jeg åkker en sjøvarp om man får vidt. Det kan du sjøvare, yes. Men vi tar ikke så jeg ikke sjøvarp at han det er. Jeg feir min tøyde her, kjøkken teltene. Ok. Og Erik, nu må du og jeg fære ned til tøttlommene og si om skilta for det som du gjør med denne dag. Fjøvist, ja! Sjøvarp til det, ja! Hun sier ånka du skilta, la vi nekra. Om man er som hun er, men vi er som vi der. Men så måtte du komme vi, ja? Sjøvarp kommer vi. Jeg er jo hakster på tidsdøyen. Ja. Ja. Minnes du hinna fram att vi var grönländer i en ölöjd heter Nelson? Amma minnes jag! Amma minnes! Jag lär någon hitcha till dig! Amma lägga flipa! Så still! Amma minnes jag också! Oj, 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 oj! Och till Nelson! Oh, yeah, I'm not going to get it. And just go. How's it going, man? Yeah, yeah. Nelson! Yeah, man. Nelson! Nelson! I'm going to go, Papa. Nelson! Hey, hey, Papa! Hey, hey! Ja, vi slår runt av Voltinen. Ja. Ja, nei, det har gått runt av Voltinen. 100 kroner. Og onka licht. 42. Det 142. Thomas. Skål, en båt. Ja. Du måtte være så knæ. Leie han om han tar her. Hikk! Hikk! Rasare! Hva rasare? Rasare, bater! Ja, men de tar det. Haha! Kom! Mamma, jeg dover ikke. Mamma dover! Mamma dover! Er du sikker? Mamma dover, kom! Okej. Nej, jag tar det inte. Oj. Det är ojämnt. Oj. Mamma, jag tar det inte. Boja. Amma då, amma då. Då väl, men du kunde akra i baten. Amma lämnar jag bara. Okej. Mamma! Ja, gammel! Vi finner anka du, Nelsa! Hva var det du sa, Nelsa? Til Grønland! Og man koser slipper man til Grønland! Ja, hallo! Ja, det er det, ja! Ja, ja! Hæ! Sjålen! Jeg raser det! Hvordan går det igjen? Hvor raser sjålen? Hvor sier du selv igjen? Trønn! Hei, hei, hei! Hallo! Vi er bomber! Titter! Alarm, alarm, alarm! Total alarm! Hei, hei, hei! Kom an! Ja, nu har vi fängat bäg i tre. Ja. Vi landar bara. Okej, nej. Frambilen är åt mig. Så. Nu kommer där. Alltså, jag har åstad till dig. Oj. Mamma! Kom igen! Buja! Det är inte mamma. Det här var inte görst. Det här var inte. Jo, det här var det. Oj, jättan är inte. Nu kunde det bli det för fel. Ja, men nu.
Shock, beer up a girl, not dance a rock, we dance a rock, good enough. Is there no sir? Yeah! There! Oh! Hand it in! Jeg er akkurat blevet en tørre! Jeg kom til at omfære 31 om natt og sige omkjelta for det som du gjerst med igjen i dag. Ja, ja. Det var så opphørt djævligt, og minst til 1000 skal sige omkjelta. Ja, ja. Ja. Men det er så som at du bænker på? Nej, du bænker på. Okej. Ja. Ja, bænk ordentligt. Det skal høyrast. Ja. Tøtlamann, ja, jeg kom her i Erlinge, ja. Han har jo nægget at sige for deg. Ja, skjønn da bra. Ja, ja. Erling, si det så. Det var, det til at vi tenkte jeg sjøen var på her til Akkon. Ja, hink! Ja, si! Og så var sjøen var på vei. Erling, si noe til Akkon.
Och som får du här som jag sagt ska se om. Jag säger bara att jag kör mig för mig. Hej. Och så får du två igen och kör varpå. Hej tätta man. Erling fast jag ser det. Men jag har en stora skam av hur som Erling har gjort med där. Ja. Och jag kommer här att säga orsaka räkna och om år. Och tydliga orsaka räkna Erling. Han har gjort något som är öppet och djävligt. Vad har vi sagt då? Ja. Kom in, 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 kom Den tekniska tog jag bäst! Således! Ja! Omar? Ja? Det vill jag postkost! Åh, ja! Ska du läsa då? Ja! Var ska du fra? Hette från oss, så! Gåa Oman och gåa Tröddabert! Kunde till komma till Solon och att vi kör med är här vi just käft Fjörstad hoteller! Hoteller! Nå, men är bara livet här så halte jag för att rinja till mamma dina. Erling, vill du gå där? Ja, är det mamma gjort ut? Ja, vi tar tid gärna för tutsjande fyra kvar och rådelskajten utan kjoll. Så hon har ju fångs eller tutsjade det här. Årsaka, tutsjade det här. Erling, får du haxen här byggna 2,5 timmar sedan? Ja, det är vi er kjollande. Hållt i rått! Jag har nyss ordan ekko far. Det var det lustigt att vara det. Var det värre? Ja, nu. Tjej. Ja. Det är nog så ringt av det. Ja. Vi stod inte på hans att odo. Ja, på en av. Åh, jo, så lades här då. Ja, det är han. Jag kan se dit. Är det rätt? Ja! Så! Ja, nu kan du häva det så gott. Så, nu får vi inte se andra höjden här följer. Ja, det får inte hos. Är det läckert att hos det? Antonio, kom skumta dig. Så gå in du att lär lägerna kallar. Ha, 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 ha. Hand upp! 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 Och så går här kommer du! Vad ringer du här? Lägg dig ner! Hand upp! Du har gett dig pengar! Du har alla pengar nu! Ja, tack fina! Tack fina! Ja, hallå! Till EU på timmar sen! Heter du Erling? Ja, Erling! Mafian är en rampbär! Det här flyttar jag svärt om billigt att sätta! Ja! Nej, självan det har vi inte sett där. Annars är det längst sedan jag finns där. Vi måste göra kort. Ja, men hej, jag ska tänka dig till omgängande. Vad säger du? Hälsa upp! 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 Hälsa upp!
inni hér. Hei, ómað! Hvað er það sem við? Hvað? Hvað er það? Hann er í sér. Er það koffert sem þeir? Hann er í sér. Já, það var gafða. Já. Hei, já. Koffert. Hei, hér er fullt af pengar úr hér. Ég var pengar úr allir úr hér. Men det var gott för ferie, du. Det var att passa er. Ja, passa er. Jag börjar. Kan du inte det passa? Och hela det. Men så kan du. Tack för det. Ja. Ja, det var gott att slippa ferie. Ja, ja, ja. Det är ett annat tjej. Jag lär mig att jag fick vara första flock samman. Nu är det tio flock till Torche då. Ja. Mamma, allt är du. Ja, ja, allt är det. Jag tar för. Ja. God dag, herr bankasjör. God dag, herr hoppolsimester. God dag, god dag. Välkommen. Jag kan inte skilja att det är en och tagga till er. Då är det bara tog i så. Jag vill läsa på mina städer. Okej. Okay. Ja. Låt oss se vad vi har här. Låt oss se vad vi har innan du går här. Ja. Ja, vad är det för något, Ekvann? Du kan vara på Erling. Erling, tugga ska få in. Handla det här. Är det sånt sväng? Du ska vara igen. Jag har ju alltid just. Här ska du veta. Kom! Kom! Jag är så bänt ju vid att omma för Ja, det fjols. Om man vill ha något bräck för det, om man inte står det går.
Gdzie masz lukę z cika? Je hoort niet. Achter de kan om je van Ksel. Nee. Kom zo, kom. Lekker voor de wijn. Kom hier, Oma. Tjinkan, hoe zult dat? Hey, lekker zulten we. Stilskrift. Ho, hands up. Vi det här var inte görs. Jo, det här var ditt jul av en lura. Ho, vi till en lökreklement. Nej, kom hit. Nej. Kom med mig. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte.
Ha ber i ek van. Ni ha ber. Vad för det stiskas när stampi. Vad är det? Stojtas. Vad för stiskas? Vad för stiskas? Nu är det smärren att det. Vad är det jävla med avs? Det är för fältlig stöv det kommer nu. Se mig kvar det tittar pengarna och kvar mafian efter det kom. På det måste. Vi tar oss ett skjul med pengar. Här kan du bara fortälla det. Ta med pengar var du kom först att ett tag lyckna bankan. Och spela så till att andra pengar var du kom först att jag får att du bankar vi tar. Jag var bara som markläger och jag var bankan efter mina lön och ta i mot koffer kommer bland vi koffer ta här så fan det någon. Hallå. Här. Tjänar. Hans mål är jag kom. Kan jag åka till fram? Till pengarna. Ja, pengarna. Det är så nåt pass. Ta mig jag bort om koffers. Du måste ha som rent. Oh ja, om man är bransch störst. Oj. Ja, det ser ju förut ju tymar vill jag det se av en ny kräpengar nu. Oj. Det är skit nu. Det är ostisch mig. Kom när du ska fortälla dig att alla sövna. Kom hört mig. Kan jag fortälla dig så? Omma, det är ju bort. Omma. Om man tog och finns ju en gav från CIA och på 1 miljon dollar. För detta prakt. Och sådär man är. Går det inte pengar? Ja mamma, du blir ångad i luven och arbetar. Ja. Så är det dock mycket kläder. Och ta bästa av ötlån. Vet du vad jag fick, Erling? Nej. Jag slapp att öja mafiavaten. Åh, det är en tur med det här också så. Ja, bära vi först. Åh, ma, nu är det nöjligt, ha? Ja, det var bra. Ja. Jag bort dig. Jag måste allt. Alla pengarna. Mafiavaten. Att lägga dig nu. Ja, kick om. Hit upp. Åh, man, där får vi pannekakor, va? Jag hör mig, vännen! Pannekakor? Det låter som rest! Åh, pannekakor, vänta om! Så! Är det styr som jag? Ja, inte kan det vara den gamla pannekakor! Om man ska kolla på avrörd, Jukos! Hicka, ja! Det är ju tjuckar! Tjur som! Hätter ordet om pannekakor! Ja! Vad lämnar ska du ha mjölk? Ja, tack. Det är nog. Vi har akkurat passat dig. Mot bøttene tenk høyre i fattsomme Tralalalai, og ikke de har kjæpt til min. Kjæpt til min? Du var ikke bare turkars jævlatra. Hæ? Det visste ikke. Visste jeg sånn fjæst for jævlen. Det er helst fint, det har jævlatra at det er jævl. Du burde heller kjæpt til han ikke ferdig på henne pengene. Ja, men jeg har vært ferdig på henne. Hun busker jo ikke. Er det nek for jævlatakker? Å, jødannig. Er det nek? Hikk, jeg har sagt oss om dukkene her som bor her. Ja, her ser du dukkene her vinner om. Her som dukkene her. Ja. Han ser om allt i yxer. Oj, det ångade finns ju där. Nej, syster Anne. Du får inte snacka här så dock om hon. Jo, mamma, hicka här bilen i dig. Åh, gud. Anne, vad ska man ge bilen? Jag vill ha jordagav. Jag vill ha andra bilen i jordagav. Jo, mamma, kan du köpa den i gavet då? Jag ska alla ha bilen här. Ja, men hör, gavet. Vad är vi där, va? Nu. Ja, hör, hör. Ja, mamma. Du vill ha. Tack för det. Hallå, mamma, nej. Sätt av dig. Mamma, nej. Kom igen. Såg du det där? Jo, jag tog en bil! Ja! På tisdag, ja! Ja, man omma där på att jag tog en bil. Hä? Tog jag, tänkte jag verkligen. Man bil, ja. Kom bara vid. Kom bara vid, jag funkar. Okej. Skulle renna! Stäcka, omma. Omma, gåva simmar, omma. Hur skulle vi renna då? Det är inte kallt över bilen. Omhäver lagt bilen. Ja, men omma, man ska aldrig lära något om spela löjv. Du minns vad Erling säger. Erling, han bara rövlar. Omma, det är här! Oj, jag vet inte. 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 Oj, j
fire up his horse, sir. Kom maar, deze vijfde terugkomen, hè? Michael, schiet je eventjes. Schat wel een lust aan alles klaar, zie je? Wil ik het hadden, hè? Ja, maar. Ja, ga we? Ik hoor dus. Ik wil een ventje gaan. Ik wil een ventje. Ook dat ben jij wie? Keer? Ja, had er een glas. Glas stemt er ooit glas nog? Oh ja, dat dan bust. Er dat rat? Ja. Ja. Så då är nog så väl nu. Kom. Du, jag må lejpa nu, Maja. Jag var skumta med om Maja var ett utanför. Kom, kom. Jag kan få in dig. Det är positivt där. Boiling. Hade du fråga dig upp till Rogers? Ja, jag fick be trötta Peter och Amanda. Ja. Det är lite i New Hoxlow. Men hör, är väl något jag tror sig trötta på 2 år. Kom, där får hon ut. Ut? Ja. Ja, men det är väl jag går den in i Hoxlow. Det är så väl den lite i här. Här är sig ut, så är det ut. Det ska tosa igen. Ja, ja. Okej, okej. Jag hade om man är ju så vitt. Ja, men garvet. Ja. Tänk har gått för att trötta Petrus slopp en laser. Men ett var inte att du släpper inte laser. Jo, tack. Herre. Nej. Vi tar också om till stöjn att bjöva att du kan möjliga att lösa troblöka. Okej. Det är att om det ätnas det här att i vi talar om vår tyna till att vi lätar henne färre ett kvultarheim. Och en ärmarska är tyg. Så vill jag väl detta till att släppa lejsa. Det är så sjukvård. Hej, köttlåman, välkommen. Ja, och som jag har sagt, så skulle det rock börja gå ut. Var ni inte här? Jo. Vita bär. Kött ska alltid till att fänka trött. Ja, Erling. Ja. Nu får jag få mig jävla färg. Ja. Om man är av Kvultarheimnum och allt blir lagt upp i händerna där. Ja. Men jävla afton, ta kom ifrån mig. Jag vet inte, jag kan efter om allt är i läge. Ja. Ska jag sitta ut där? Ja, till allt i läge. Ja, kom. Ja. Tack för er. Och glädje jag, Erling. Ja. Glädje jag. Vi är här, man har värre. Kom igen. Kom in! Oh, hello, oh my. Sätta mig nu! Åh, bästa tjan! Ja. Om att tur med kyrkan, Mois. Det måste du vara. Det på tiden säger det. Du måste vara. Ja, men här. Och en natt. Då fick om att ha en stink och djur. Det är sånt som det är för blöjt. Ja. Bra full. Jo, nek mora, da skal du høyra Men i jolla mennar vi det gøy suntja Så trødla pæder fylgjer vi Gjelle trødla pæder tjekk i sin løyt her Jo, anka gav her fra meg Og vi skal om at du nå vera som hun er Og natt du i åkkur skal vi tje Ja, men om at du færre nu da køyra I årskjøy bøyra, da skal du høyra Men i jolla mennar Sister, Erling på sister. Er du kult der, Emma? Ja.
Omma, hon slutar köra. Omma, hänger här, hänger här, hänger här. Jag kan falla, jag kan falla. Men vi släpper ju bara om de trappar. Jag måste ha ordning, jag kommer med mig. Hallo? Hoe is het goed? Ja, het is een eerling politister. Ja, eerst ga ik terug naar Petro om en toen mag ik mijn jasper maar bijna weer in. Alle politieën. Oké, okay, onaar. Oui, ik boei je, bijna tot aan voor de stoute huizen. Ja, ja, bye bye. Als je ooit doet, als je station naar hier. Ja, ja, je zit hier. O, herzen. O, alle onderzetten, hè. Ja, je zit, Jan. Wie station? Ja.
Erling! Ben du echt? Ja, jag hoppar. Ja, kom hier och spela gubben där. Kom. Jag vill inte få in någon. Och inte gråta. Du måste inte gråta. Ja. Och är du rädd? Ja. Jag kommer hier. Tack. Oj, jätte. Jag vill inte få in någon. Jag vill inte få in någon. Jag vill inte få in någon. Tack för det. Nej, nu har vi fängt att det går. Nu har vi fängt att det går. Loppa! Fan det testa inte! Du låter jag må! Jag är inte ett kyss! Ja, det är inte ett kyss! Ja, jag sitter fängsel! Arlinda för jag! Vi jagte det! Ja! Vi jagte det! Vi jagte det! Håll det här om oss! Håll det här! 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 Håll det Jag vill ha fängsel! Jag vill ha vad du görs! Jo, vi måste rätta lova inte att stjäla attor. Vi får ångå dig lojna att stjäla attor. Ångå dig lojna att stjäla attor! Lova att ångå dig lojna att spela lojna. Ja, men visst det är så stjäla attor så skulle det ångå dig lojna packar häva. Jag skulle vilja lova, ångå dig lojna packar. Ja, jag tar mig lojna! Nu är kommit till följa gammal, ja. Tack! Ja, ska du ha ut, det var jag. Nu är jag fast på, det är inte bränsle här! Fötlar Nu först du åter till handelsmannen och djöver hon och bilen åter som om man tog. Det vill jag nog göra, djöda bojna mig. Lille jävlare! Jula afton! Och ångerna stöjna! Vad är det här? Ja, ett telefon! Ja! Jag tror så politimästaren säger att jag skulle få vara här. Ja, han som jag vill säga att du vill inte ha honom. Ha? Vilka så helte vi är det? Jag kan veta. Jag var inte ett lärling och tar mig på stunden. Han svär och kör lycka. Ja. Det ringde jag. Vad kan du ge mig? Ja, allt det då. Hallå? Erling! Jag heter Erling på det. Vem är du? Jag håller jag samman med Sättla Fjöter och Omni och alla jävlar mannen. Till mig, du ska hålla jävlar. Till som är vår vakt. Jag kan inte komma nu. Nej. Ja, men... Erling! Erling! Kom här, nej! På sist gör han. Han säger att du kommer att arpa en jävla afta. Han säger bara nej. Erling! Om man kommer till sin kaffe jag bor. Ja, han får inte kaffe från mig. Oj. Det luktar så gott, Anna. Men vad tycker du känner? Ja, man gör det, men det är kaka. Det är mer än jag vet nu. Han har bara vår jävla. Glädj, Jol. Ja. Omma, det är alltid vi ska vara synkjön ölglasar. Jag hade visst att tacka för Jakob. Vi har ju haft såna fradiga lödgjer där och vi kunde skydda här och hitta ett film akkurat. Nej. Jag bara, hör, jag var ärlig. Jag skulle veta att er är så glad för det att det kom enda galv med Jakob. Här skulle det vara. Och tusen tack, ärlig. Tusen tack. Och Ekman, tusen tack. Ja, det var så lite. Ja. Tjena bara klem. Jag måste inte klämma röj i sådana här jordtal. Det behövs det inte. Tack, det får jag. Ja, ja. Ja, det går. Ja, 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 ja,